Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle öppna månadens look fantastic. Och om ni undrar vad jag fick inspiration för till min ögonlook liksom, så är det ju givetvis den här lilla boxen. Superkul att äntligen få öppna en liten box igen. Det var ett litet tag sedan tycker jag. Om ni undrar vad jag har på ögonen, så har jag Jawbreaker Palette ifrån Jeffree Star Cosmetics och glitter ifrån Glitter Nisti. Och den videon kommer när jag använder den här. Det kommer en 5 looks från palette med Jeffree Star Cosmetics Jawbreaker, jag tror någon gång nästa vecka. Men idag look fantastic. Idag är det alltså look fantastic igen. Det är dags för nästa. Jag tror bestämt att det här är Julis box. Jag är mycket taggad. Oh wow, damn girl. Det här var jävla älskade gula inspo. Skulle vi göra en supergul look snart. Så jävla snygg. Wow. Beautiful, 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 beautiful. I love it. Kul, ni vet vad jag tycker. Jag tycker alltid att det är kul att få med en L. Mycket inspiration, kul läsning, allt sånt där. Det får man i varje look fantastic box, om ni inte visste det. Och som vanligt, någonting som jag brukar glömma bort att säga, så är det är en reklamlänk nere i beskrivningen. Om ni bestämmer er för att starta en look fantastic prenumeration, så finns det alltså en reklamlänk där som gör att jag tjänar lite pengar. Och ibland finns det också en liten rabattkod där nere. Okej, nu ska vi se. Beauty Box Edit, The Hydration Edition är det här. Står det här. I love it. Jag tror för övrigt, jag ska snart visa er en spoiler som står här på sidan. Men, jag tror för övrigt att de har nylanserat boxarna lite grann. Jag tror att de ska bli ännu bättre, ännu lyxigare, ännu allting. Om ni nu inte vill se en sneak peek för augusti, och det vill ni. Här står det i alla fall, August Sneak Peek, Luxe 737 Tapered Highlighter Brush. Kommer vi få nästa månad. I am excited. Jag älskar Luxys borstar. Gud vad kul. Annars vet ni att jag inte brukar titta i den. Ljusblått inuti. Super beautiful. Nu ska vi se här då. Hydration box. Snälla låt det vara grymt här i. Okej. Så här ser den alltså ut. Jag ser alltså bara en enda liten grej. Det första som är på toppen är Glow, the makeup removal your skin deserves. Makeup remover all skin types. Innovative fiber technology, just add water. Den här ska vi öppna på en gång. Det här är alltså som en liten mikrofiber eller någonting här i, tror jag. Hade jag inte en liten sax här, jag tror det. Det här är alltså sån här som ska ta bort då smink och sånt. Rengöra huden. Jag gillar såna här typer av produkter, speciellt när jag är iväg och reser. Okej, det är en mikro, det är som en liten vante. Gud vad smidigt, verkligen. Luktar lite illa. Men gud vad smidigt, det här är en av de smidigaste. Också en liten sån här hänga upp grej. Men alltså det är egentligen bara en polyester grej som man då kommer ta vatten och rensa bort sminket med. Jag får testa den här sen. Kanske redan ikväll nu när jag tar bort allting. Men skitkul. Moist glow with water. Press glow to your skin for a moment and gently remove makeup using a circular motion. Och sen bara rengöra den med en bar of soap liksom. Och låta den hänga. Skitbra. Jag älskar såna här. Jag använder alltid några såna här typer av verktyg i mitt badrum hela tiden. Så den kommer jag absolut att använda. Nästa grej i boxen är ett par brightening and firming. Såna här gold eye, alltså såna här patches som man sätter under ögonen. Jag tycker såna här saker är jättekul att få. Jag använder dem ofta, ofta i såna här små Instagram tutorials och grejer. Och jag hade faktiskt tänkt att spela in en sån när jag ska ta bort det här sminket sen. Så jag kanske testar den här sen. Men det är i alla fall gold extract för att brighten och hyaluronic acid to plump and firm the eye area. Mycket spännande, jättekul tycker jag. Det är sånt här som är bra att få testa och se vilka man tycker om. Så kan man köpa flera som man tycker om sen liksom. I like it. Än så länge, 2 för 2. Vad har vi här då? Ico Fat Liquid Eyeliner Black. Den här har jag fått förut i någon av boxarna. Antal glas i box då. Jag har läppglas i munhyperna. Sorry. Tyckte inte om, kommer inte spara. Jag gillar inte den här typen. Plus att jag har massor av eyeliners öppna. Bara här framför mig så har jag 2 stycken. Så jag kommer inte att använda den. Men jag vet att jättemånga tycker om att få eyeliner i sina boxar liksom. Så mycket bra. Och det är en fullsize produkt med. Det är 3 grejer kvar. Sedan har vi någonting från ett av mina favoritmärken och det är Elemis och det här är deras Hydra Balance Day Cream. Jag har ännu inte testat någon dagkräm ifrån Elemis, dagkräm ifrån Elemis, så mycket taggad på den.
Jag har ganska många dagkrämer öppen nu, 3 eller 4. Så att jag tror att jag ska försöka göra slut på några stycken innan jag öppnar en ny. Men det här är jättebra, det här är ändå 20 ml, det är nästan en full size. 30 ml brukar vara en ganska standardkräm. Men super super kul, glad att få testa. Och jag tror att jättemånga skulle bli glada av att få testa någonting. Om ni undrar vad det är som vibrerar så är det min mobil, I'm sorry. Jag brukar sätta den på större i, men jag har väl glömt. Nej men så att jag tror att riktigt många skulle tycka att den här från Elemis är riktigt riktigt nice. Jag tror att många skulle tycka det var kul som sagt. Så att det är mycket glad över. Än så länge så är det 4 av 4. Även om eyeliner inte riktigt är min grej. Och Elemis, den ska jag testa. Det är 2 stora saker kvar här. Nästa är från ett märke som heter Naobei. Jag har testat flera saker från det här märket för att vi har fått det i boxar förut. Och det här är deras Detox Micellar, nej, Illuminating Micellar Water. Excuse me. Excuse me. Mycket taggad. Gud vad kul. Aloe vera, green tea, raspberry, lemon and zage. Måste lukta den här luktar. Mm. Alltså jag har några micellärvatten igång. Men jag tror att de börjar ta slut. Så att det blir mycket bra tror jag. Cosmos Eco Certified, natural and organic. Mycket bra. Allmänt så vet jag att folk brukar tycka om det här märket. När vi får dem i boxarna. Så jättekul tycker jag. Sedan då. Oj, nu vrider jag hela mitt här. Det sista i hela boxen då. 6 produkter allt som allt är Aromatherapy. Det här är deras Revive Body Gel. Refreshing och in... Woo! Revive Body Gel. Refreshing and invigorating. Jag kan inte uttala det. 40 ml. Men alltid bra. Jag älskar att smörja mig. Okej, den där var inte för mig. Den luktade väldigt... Jag förstår vad du menar med att de heter Aromatherapy. För det luktar verkligen såhär, ni vet, som att man stoppar ner en nos i en potpourri-skål typ. Nej, nej, nej. Jag fick värsta nysattacken så jag fick ta ett litet break. Jag tror att det är de här, alltid de här små... pappersgrejerna som får mig att nysa lite extra. Men ärligt talat, de 2 sakerna som jag inte kommer behålla i boxen är Icos Liquid Liner. Inte på något sätt och vis för att den är dålig, utan jag behöver inga fler eyeliners och jag vet att jag testat den här innan. Och den här bodygelen då från Aromatherapy Accessories, för att den luktar inte någonting som jag kommer använda, men annars är det schysst. Men de sakerna som jag faktiskt kommer använda och antagligen tycker jag ganska bra om är ju både micellärvattnet, eller dagkrämen, ögonmasken och den här framförallt. Den här lilla grejen som man tar bort smink med. Det är en typ av produkt som jag älskar. Och ja, jag tycker att det är riktigt, riktigt, riktigt nice. Oj! Den här är också gjord av starch. Alltså, gud vad är starch? Ja, skitsamma, jag kan inte uttala det på svenska. Eller jag vet inte, jag kommer inte ihåg vad det heter på svenska. Och den här är helt borta på 12 månader om man då slänger, om man säger att man slänger i naturen, då tar det 12 månader så är den helt borta, vilket är ganska sjukt. En plastic bag, den tar 500 år och försvinna av sig själv, förstår ni? Gud vad sjukt. Gud vad sjukt allt sånt där är egentligen. Sjukt bra box i alla fall, verkligen verkligen. Jag vet inte riktigt varför den hette Hydration Kit eller vad den hette. Edition kanske, ja kanske i och för sig. Då hade jag kanske tyckt i och för sig att de skulle byta ut eyeliner. Men jag vet att många tycker om när vi får smink i boxarna. Superkul, tack så jättemycket Look Fantastic för den här fantastiska boxen. Jag ser fram emot fler. Jag vet att det kommer en limited edition box snart som jag är riktigt taggad på. Men vänta mig på kanalen för det. Jag hoppas att ni har en fantastisk dag. Glöm inte bort att prenumerera när du går. Följ mig gärna på Instagram. Och så syns vi igen i min nästa video.